Have our insight on that old maybe a bil eller något lite moderna spis. Grandbrothers. Grandbrothers. Såg du där nere? Ja. Det är utkik. Fan. Det där kan vi ju helst ta utkik och lägga ner. Kärnsgatan 22. En extra våning till bara. Låt mig ner igen. Snygg. Här är för en spegel. Nice.